här gången är det Timothy Herman som är från Belgien. Det ser man faktiskt på dräkten också. Typiskt belgiskt. Och sen så bra banrekord. Vi har nämnt Yannick Tegaros 2.18 i, som är banrekordet i höjd som Alexander Silnov är ute efter idag. Det är nog fler som är ute efter det, kan man säga. Men det var ju faktiskt här som Christian Olsson för 2 år sedan gjorde lite av sin comeback-tävling och hoppade 17.24. Så att det finns goda möjligheter att göra bra resultat på den här arenan. Det har ju funnits många duktiga Mölndalspersoner också som har... Och så kommer vi att få en ny kontroll. Och så kommer vi att få en ny kontroll.